är säkert inte rätt. Det ser ut som att jag är sjuk. Ja, men det gör du att. Hallå! Hej, välkommen till min kanal! Var är skuggan? Och det där. Hej och välkomna till en ny video. Jag tänkte säga till en mukbang, men jag vet inte om det räknas mukbang. Som mukbang. Jag vet inte. Du vet alls man brukar på intro. Jag tänker på det varje gång jag filmar en mukbang. Mukbang. Om det räknas som en mukbang när man har donuts, godis, hallon och mango. Men och vatten. Och sådana där. Morsk. Kakor. Och juice. Och vatten. Med all Lotta! Alltså jag fattar inte varför jag aldrig har tänkt på att jag ska filma en video med dig. Alltså jag ville filma en jag aldrig med dig. Jag har aldrig inte roligt när du inte är känd. Alltså du vet att familjen ser ut på dina videos på tvn tillsammans. Jag vet. Tycker inte prata om någonting. Jag har bett om frågor till... Jag har inte ens sagt vad du heter. Anna-Karin. Min röstlärare heter Anna-Karin. Är hon Finland? Förmodligen. Jag tror inte det är Norge. Jag tror det är Finland. Jag tror inte det är Norge. Jag tror att det är Finland. Alltså, Joel. Nu ska jag smaka på min mors kaka. Så jag har i alla fall bett om frågor till Lotta. Eller får jag inte säga det? Anna-Karin. Då är det frågan så här: vem är din favoritmänniska på hela jorden? Ja, eller så går jag bort direkt. Så det står också, det finns bara ett rätt svar och det är jag. Ja, okej. Okay. Elsa från Frost är min favoritmänniska. Ska Bailey söka ett svar? Oh my god, det här är faktiskt jättevanligt. Vem är han? Det är det jag inte vet. Han bara svarar på, eller han följer mig och skickar såhär DMs och såhär skriver kommentarer med såhär emojis på mina inlägg. Och jag såhär förstår inte. Varför tog du bort dina gamla bilder? Du var superfin på dem. Tog jag, vilka gamla bilder? Alltså, definierar gamla. Men jag vet inte. Jag måste kolla mitt arkiv nu. Det är Bailey Seke som alltså, Bailey Seke, vem är Bailey Seke? Okej, okay, nu tycker jag byter samtalsämne. Det här är inte content, det här är inte kul att titta på. Den är jättetorr och jätteäcklig den här. Är inte jätteäcklig? Du kan få en seriös fråga för att jag är snäll. Favoritmusikal. Alltså, det beror ju helt på. Det skulle väl typ vara Hamilton. Alexander Hamilton. Eller Heathers. Shut up, Heather! Eller six. We used to be six. Eller alla i hela världen alltså, någonsin. Of all time. Mm-hmm. Alltså det skulle väl typ på Hamilton då också. Jag tror aldrig jag har haft en så lång fas. Som Hamilton-fas. Det har varit så här faser. Ja, det var väl längre. Men det pratar vi inte om. Vad menar musikalvis? Riverdale hade ju typ 3 musikalavsnitt. Mest lyssnade på min Spotify är fortfarande Riverdale. Jag försöker desperat på vänta på din på repeatlista. Nej. På min kvar all time. Vad är det bästa och sämsta med varandra har någon frågat. Allt är dåligt och inget är bra. Det är bra att låna kläder. Vadå när du ska klä ut dig till emo i skolan? Jo. Men jag gillar att ha en stor syster. Det är typ nice för man kan typ nästan vara bitch. Utan konsekvenser. Fast inte när man kajsar som stor syster. Nej. För att du byts tillbaka. Och det är inte så kul. Gå till affären. Jag är inte så bra på sånt där med komplimanger. Jag har såhär view affection, jag är såhär fuck you. Men det bästa med dig, ja det är när du är på samma bra humör samtidigt som jag. Vilket typ aldrig händer. Nej men när det händer, på jävlar. Angelica, work. Lisa, and Peggy. Och sen det sämsta. Det var typ att du jobbar ibland. Alltså så jobbar du mer än inte såhär. Fast jag också är såhär. När du bara kommer in och står i rummet. Man såhär, okej. Okay. Det är ju samma sak. Ja, but that's not the point. Nej men såhär jobbigt, då menar jag såhär. Som sagt, ibland är du en bitch. Och det är jättestörande. För om jag är på bra humör och du är en bitch. Då blir jag på dåligt humör. Vad älskade ni att göra ihop när ni var små? Vi lekte en lek där vi hade hästar och det var på lägen. Ja, och de hade så här färgglada manar som i Horseland. Mm-mm. Och sen gjorde vi en film en gång. Den här nu. 100 mil är jobbigt, eller vad fan du sa? Vad fan? 5 mils träning. Det är bra. 100 mil är jobbigt. Filma gjorde vi. Hejsan allihopa. Jag lekte youtubers. Hejsan allihopa. På video, farming. Fast vi lade ju sen aldrig ute. Vi gillar dolly. Det är ju såhär, du, det är just det gillar du att göra jättemycket tillsammans.
Men jo, du gör ju så här. Det var så här vår första typ så här connection-relation. Jag kommer ihåg att vi satt i finrummet och åt mormors godaste. Och där vi hittade vårt hemliga ställe som vi berättade om. Just som också låg typ en halv meter bort från huset. Alltså vi var så smarta. Vi var så, oh my god, vårt hemliga ställe kommer. Så vi hittade vårt hemliga ställe på alla. Och sen i alla fall så var frågan, följdfråga. Och vad gillar ni att göra tillsammans nu? Gå till affär. Sitta på varandras sängar. Just så här. Kolla på när hon har köpt nya kläder från Shein. Det var så kul. Oj, jag fes jätteäckligt. Vi gör ändå saker tillsammans, men det är typ ingen sak. Vi gör alltid saker tillsammans, men det är aldrig så här någonting som är liksom en grej. Det är bara så här, vi bara finns i varandras liv. Vi bara existerar tillsammans. Ja. Okej, hur gamla är ni och är ni lika långa? Inte lika långa, kanske längre än mig. Jag är kort. Eller, hur hög är det? 1,72 typ? Nej! 1,74. Jag skulle säga att du är 1,76. Jag är 80. Jag är 16 år. Och jag är 18 år. 0503. Vad tråkiga frågor ni har ställt. Mm. Kan ni göra en video där ni sminkar er till varandra och lever en dag som den andra? Eller i alla fall sminkar er till varandra. Kan du snälla gå till min skola och vara mig? Alltså jag ber dig. Du gjorde det på dagis. Kom upp till teatern och bara säga hej! Jag är Lotta! Har vi filmat fucking 15 minuter? Vi har inte gjort ett skit. Men då måste vi få med dina kompisar på det så att... De kommer ju såhär tro att de är helt borta i huvudet. De bara, men du kanske färger ditt hår. Jag kommer fan inte se sådär! No offense. Jag kommer ha värsta nosejobbet och grejer också. Min är som en häxa, det är inte som en häxa men den går liksom så här. Och sen så har den inget näsben. Nej det är otroligt. Jag har inget näsben, sin näsa är helt mjuk. Men sminka sig typ, alltså jag lurade ju med Lotta för typ 2 år sedan att göra en video där vi bytte outfits. Men sen la jag aldrig ut den. Ja, vi ska i alla fall göra en byter outfits idag för vi har väldigt olika stil. Det kanske inte syns nu för båda har båda bara tagit någonting. Nej men gud, Kajsa kommer ta såhär t-shirts och tröjor under och sånt. Hej, I'm Bunny Cooper. Jag känner mig så svart. Jag känner mig som typ så här, ja, en drickare. Kan du ta på dig där idag? Jag tycker, jag känner mig ganska gullig. För jag kommer inte ens i, du bara trycker. En gardin på mig. Nästa, outfit nummer och... Vi kan säkert sminka oss till varandra, men... Vad ska era barn heta? Gud, vad ska mitt barn heta, det vet jag väl. Alphons, typ April. Jag vet inte vad dina barn kan heta. Elisabeth. Allt du vet Elisabeth. Du brukar, ja, men du brukar ha en lilla hetare när du var liten. Och två av mina favoritkaraktärer genom tiderna har hetat Elisabeth. Om det blir en kille så blir det abort. That was a joke, okej? Okay. Fast jag är ganska öppen med att jag hatar mig på min kanal. Vi får se. Jag skulle aldrig döpa mitt barn till Axel. Hur gör ni om någon av er mår dåligt? Vadå? Vad gör jag om du mår dåligt? Mm. Eller vad gör vi om den andra mår dåligt? Om jag ser kanske mår dåligt, då säger jag så här. Är min dörr. Nej. Om jag spyr inte. Om jag... Ska gå in till Kajsa och se att hon mår dåligt, då blir jag såhär och sen så står jag där ett tag och blinkar, sen så går jag till mitt rum och sen bara oh fuck. Och sen så ringer du polisen och säger att min syrra kommer ta sitt liv snart. Nej, det är faktiskt, det är den perioden över. Förut var det så, då var jag såhär let's just pray that she won't kill herself. But now it's not like that. Nu är jag bara såhär, kan hon sluta vara en bitch? Jag tror jag kan störa henne igen. Typ same. Men kan du sluta må dåligt? Och sen också såhär bara, sen varför, nej men det är jag som är den som mår dåligt här. Du kan inte må dåligt, alltså det är inte så. Men alltså jag menar bara, jag vet inte hur jag ska hantera situationen. Inte jag heller. För att det är såhär, jag är såhär, ska vi ringa på lansen nu? Vill du få sova vad som händer? Jag tänkte faktiskt gå till dig igår kväll. Sen kom mamma in och bara, jag ska sova med dig. Jag bara, nej, jag vill inte vara med dig. Så kan det gå. Ha. Alltså det är någon person som skrev och frågade, kan ni spela Slithery i en video? Och det var någon som kommenterade på en av mina videos om vi kunde spela Slithery. Snälla. Jag tittar bara på Kajsa Syris som jag är med. Hur är eran kontakt? Banankontakt, din takt, banankontakt. Vi hade skitbra kontakt ett tag, men sen blev du... Nej, det hade vi inte. Jo, kommer inte ihåg. Och sen blev du fucking deprimerad och typ tonåring och så här dryg och jobbig. Ja, när du var tonåring så var du på sjukhus och ambulans. Men alltså det kanske bara är, alltså det... Absolut, jag är jobbig. Alltså jag var så inte hungrig, men jag ville filma en mukbang bara för att Mirabelle gjorde det med hennes lilla syra. Hur gammal är lilla syran? 07 va? Det är klart att hon inte vaccinerat sig. Jo, hon har det. Men va? Hon tar ju först, hon ska ta andra nästa onsdag. Alltså jag ska ta andra, men jag har ju såhär tagit Moderna. Vilken linje på gymnasiet går du och vilken går jag, men det... Vad går du på gymnasiet? Jag går teater, estet. Estet, teater?
Alltså jag vet ju om det, jag hade kunnat jula nu bara för att jag vet att de skulle titta på det här. Okej. Okay. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon och prenumerera. Tumma ner videon. Så vill ni höra så bra. Tills vi ses. Och så vad om att... Nej, det här vill jag säga när kameran lyser ut. Hejdå.